Du tänker ständigt på spel, både tidigare och framtida. Du måste spela med allt högre insatser för att fortfarande känna en spänning. Du har flera gånger försökt eller misslyckats med att begränsa eller sluta upp med att spela. Du blir frustrerad eller irriterad om du eller någon annan försöker få dig att sluta spela. Du spelar för att fly, för att döva ångest, oro eller för att slippa tänka på något jobbigt. Du försöker vinna igen pengar som du har förlorat vid ett tidigare tillfälle. Du ljuger för andra i din närhet, på jobbet eller kanske till och med dig själv för att dölja vidden av ditt spel. Du har förlorat eller äventyrat en social relation på grund av ditt spel. Du är beroende av lån eller andra människor för att finansiera ditt spel. Detta är 9 kriterier som brukar användas när man diagnostiserar spelberoende. Anledningen till att jag berättar dem för er just nu är att jag vill att ni ska ha dem i bakhuvudet under min föreläsning. För att se om ni kanske kan känna igen något av dem längs med vägen. Jag minns det som igår. Mannen i fråga hade suttit på andra sidan roulettebordet i säkert 5 timmar. De enda pauserna han hade tagit var för att gå upp till receptionen och hämta ut mer pengar. Eller då och då gå till ingången till kasinot och mota bort sin fru och barn som försökte få honom därifrån. Han trodde att han hade ett felsäkert system i rouletten, som så många före honom. Men husets utbetalningsregler och insatsgränser gjorde att det i längden inte fanns en chans att han skulle vinna. I takt med att han förlorar mer och mer pengar så börjar han även satsa mer och mer. Det är någonting som jag har sett så många gånger under alla mina år som croupier. I takt med att frustrationen ökar så ökar även insatserna. Och till slut så finns det ingenting kvar. Detta är ungefär 15 år sedan. Och jag kan idag säga att jag inte visste bättre då. För mig var spelberoende på den tiden brist på karaktär, och var man så dum att man spelade bort sina pengar så fick man skylla sig själv. Jag började min yrkesbana som croupier på Casino Cosmopol i tidigt 2000-tal. Och jag minns under de 3,5 månaderna som vi utbildades till croupier så pratade vi ingenting om spelberoende eller spelmissbruk. Istället var det mycket fokus på att hinna få in så mycket bett som möjligt, att vara bra på matte, snabb i huvudräkning. Detta ledde också till att vi med tiden utvecklade en slags prestige mellan croupier. Vem kunde klara av att ta flest bett i rouletten efter man spunnit kulan? Vem kunde vinna mest en kväll eller dela snyggast i påken? Eller få gästerna att stanna kvar vid bordet längst? Det var liksom den mentaliteten som fanns på kasinot. Vi mättes och bedömdes utefter hur mycket pengar vi kunde dra in. Jag förstod det inte då, men mitt spelberoende började nog utvecklas redan på denna tiden. För saken var den att om jag träffade ett nummer som ingen hade spelat i rouletten och jag tömde bordet, så gav det en jättekick. Något som jag idag kan känna igen som exakt samma kick som jag själv har när jag spelar. Och det är klart, om vi tillbringade hela dagarna med att försöka få in så mycket pengar som möjligt. Gick det dåligt så blev vi avbytta snabbare. Gick det bra så kunde vi stå kvar i timmar. Hela tiden så matades vi med de här kickarna, vinst och förlust. Dra in pengar, förlora pengar. Idag så kan jag känna att det är logiskt att det slutade som det gjorde. Men där och då
så var vi kungar på kasinots sida av borden. Under denna perioden ska jag vara ärlig och erkänna att jag skänkte inte mycket tankar till alla de som förlorade sina pengar eller raserade sitt liv. Varken jag eller många av mina kollegor såg människorna bakom spelarna. För mig så handlade det om att jag ska se till att de stannar här tills de inte har ett öre kvar. Det är mitt jobb, det är mitt syfte. För många av oss som jobbade på kasinot så blev det att vi levde i en ständig bubbla av spel. Vi var intresserade av det och det var mitt i pokerboomen, så inte allt för sällan så träffades vi och spelade poker antingen på helgerna eller efter att kasinot hade stängt. Vi andade spel både på fritid och på jobb. Efter ett tag så slutade jag på Casino Cosmopol och började istället jobba för Bell Casino på Norsk Sjöfart. Det innebar att jag och ett gäng till jobbade 2 veckor och var ledig 2 veckor. Och så rullade det på. Under denna perioden tjänade jag också mer än vad jag ens kan drömma om att göra idag. Men det innebar också att när vi väl var lediga tillsammans, då satte vi sprätt på de här pengarna. Det blev ganska många resor, mycket festande, gå på restaurang, shoppa, gå på kasino. Man kan säga att vi kände att vi levde livet helt enkelt med den inkomsten och all den ledigheten vi hade. Och visst var det så att vi spelade mycket, även på fritiden. Väldigt ofta efter kasinot hade stängt så satt vi kvar och spelade poker och på alla våra resor eller om vi var ute på restaurang i Göteborg exempelvis så blev det ofta en tur till kasinot. Vi skämtade ofta om att vi var spelberoende. Men eftersom alla tjänade så pass bra och ingen fick egentligen någon ekonomisk konsekvens av det så var det aldrig mycket mer än ett skämt. Det var ingen av oss som riktigt kunde se allvaret i det beteende som vi hade. Jag levde det här livet i nästan 8 års tid. Det var först när jag fick barn och slutade jobba till sjöss som jag så sakteligen lämnade den världen bakom mig. Allt som tiden gick så tappade jag kontakten med mina gamla kollegor och jag studerade och hade helt enkelt inte pengar att spela eller leva som jag hade gjort tidigare. Om vi sedan hoppar fram några år, rättare sagt till 2017, våren 2017 får vara mer specifik, så har jag precis avslutat en 2-årsperiod där jag var föräldraledig varje fredag med min dotter och är precis på väg att gå på semester. Trots detta så har jag en otrolig ångest för när semestern ska ta slut. Jag vill verkligen inte tillbaka till min arbetsplats och som ett sätt att fly den här bubblan så börjar jag spela på nätkasino. Till en början så är det väldigt små insatser. Väldigt mycket registreringsbonusar och frispel. Jag skaffar väldigt många konton på massa olika sajter för att få så mycket bonusar och frispel som möjligt. Någonstans så tänker jag att om jag bara vinner den där jackpoten, då behöver jag inte gå tillbaka till mitt jobb. Då kan jag umgås med familjen eller göra något som jag verkligen vill. Jag kommer ju från kasinobranschen själv, så jag vet ju att oddsen är minimala. Men det finns ju trots allt de som vinner och någonstans är jag så desperat i min ångest att jag fortsätter spela. Jag fortsätter hoppas att nästa tryck så kommer allting ordna sig. För er som känner till det så idag så är ju välkomstbonusar begränsade till en väldigt liten summa.
Men när jag började spela, då var det ofta, om du hade tur, att du kunde få en, två, tre gånger pengarna på din första insättning. Det gjorde ju att man ofta satte in en lite större summa och fick tre gånger så mycket att spela för. Alla dessa bonusar kommer dock med ett omsättningskrav, vilket gör att jag ganska snabbt börjar satsa lite större summor för att kunna omsätta de här bonusarna så snabbt som möjligt så att jag ska kunna ta ut pengar sen. När alla bonusar och frispel är slut så har jag då vant mig vid en insats som jag måste vidhålla eller öka för att fortfarande känna en spänning i det jag spelar. Sänker jag insatserna så känns det som att vinsterna inte blir tillräckligt stora för att vara intressanta. Och sakta men säkert så börjar jag då vandra uppåt på insatstrappan. Jag tror idag att det var mer ett sätt för mig att ursäkta eller förneka mitt beteende. Men jag minns att under den tiden som jag var croupier så brukade jag säga att för mig var att gå på kasino detsamma som att gå på bio eller på teater. Jag betalar för en underhållning. Skillnaden när jag spelade på nätkasino här för att döva min ångest, det var att det istället för att vara en social händelse så var det extremt isolerat. Det var bara jag och min telefon. Jag tappade kontakten hemma. Jag var inte närvarande. Jag kunde till och med känna att om min dotter eller sambo kom och ville prata så var det ett irritationsmoment. För då var jag tvungen att lägga undan telefonen och dölja vad jag höll på med. Jag minns till och med att jag hade telefonen på autospin när jag körde till och från jobbet under arbetsdagen. Det enda jag behövde göra var att då och då plocka upp telefonen och eventuellt sätta in nya pengar om jag hade förlorat det jag hade. Jag började nalla lite på de få sparpengar jag har kvar. Jag har ett kreditkort sedan många år tillbaka som jag maxar för att kunna fortsätta spela. När även det tar slut så börjar jag rota i lådor och nästan lite panik, försöker hitta pengar. Det slutar med att jag hittar två till kreditkort som jag fått vid tidigare skeden när jag köpt möbler eller elektronik och blivit medlem någonstans. Jag maxar även dessa två krediter och sen slutar det med att jag får ta ett blankolån för att kunna betala de här krediterna. Jag tar dock lånet på lite mer än vad jag faktiskt har krediter för att jag ska kunna fortsätta spela och vinna. Det slutar såklart med att jag spelar bort det här överskottet på lånet, maxar mina krediter en gång till och måste ta ytterligare ett blankolån för att täcka allting. Alla de här lånen och krediterna sker inom 3 veckor. Jag behöver inte träffa en enda person, jag behöver inte förklara vad jag ska ha pengarna till. Med hjälp av en mobil och bank-ID så fortsätter pengarna strömma in på kontot. Enda skillnaden är att för varje lån eller kredit så blir räntan lite sämre. Efter ett tag så fick jag ändå den här jackpotten. Hade det varit ett par månader tidigare så hade det inneburit ett rejält tillskott i kassan. Men som situationen var nu så gick det plus minus noll med de lån och krediter jag hade dragit på mig. Min hjärna var dock så kapad av spelberoendet att jag helt ignorerade skuldebrevet som jag hade gömt ner i vardagsrummet. Och istället så började jag fundera på vad jag skulle använda alla pengar på kontot till. Jag tänkte mig att nu kanske jag kan gå ner och jobba 75% eller 50% och få umgås lite mer med min familj och kanske bli lycklig. Det ironiska i det här är ju att jag har aldrig någonsin varit så frånvarande som jag har varit sista tiden. För att
kunna göra det här och gå ner och jobba 75%, så måste jag dock berätta för min sambo var jag fått pengarna ifrån. Hon är ju fullt medveten om vad jag tjänar och att jag inte skulle ha råd att jobba 75%. Och någonstans så vet jag ju ändå att det beteende och det jag har sysslat med sista månaden här är bizarrt, det är sjukligt. Och jag skäms enormt mycket. Som det är just nu så finns det inte en chans att jag skulle kunna berätta för henne vad jag har gjort. Då går det ju upp för mig att oavsett hur mycket jag någonsin kommer vinna på spelet, så kommer jag aldrig kunna använda dem till något annat än att just spela mer. För vill jag använda pengarna till något annat, så måste jag berätta var de kommer ifrån. Och genom att berätta var de kommer ifrån, så måste jag berätta om det som jag skäms så otroligt mycket för. När detta går upp för mig så slår det fullkomligt slint i huvudet. Och på en timme spelar jag upp allting på maxtryck på ett online-casino. Detta var på morgonen den 29 september 2017. När pengarna är borta får jag panik. Jag känner att jag behöver hjälp. Jag klarar inte av det här. Och i affekt så skickar jag ett sms till min mamma. Där jag säger, jag behöver hjälp. Jag har spelat bort massa pengar. Men jag orkar inte prata just nu. Några timmar senare så kommer min sambo hem från jobbet. Hela den här förmiddagen är väldigt luddig och diffus i mitt minne, men det kändes i alla fall som att jag grät i en och en halv timme i hennes famn innan jag hade fått ur mig vad jag hade gjort, hur mycket jag hade spelat bort, hur ledsen jag var för att jag hade ljugit. Och jag var helt övertygad om att nu kommer hon att lämna mig. Men hon gjorde inte det. Hon sa att det här är någonting som vi ska ta oss igenom tillsammans. Och redan på tisdagen efter så var vi på Spelberoendes förening i Göteborg och hade ett samtal med rådgivaren Judith. Det visade sig att jag och Judith hade ganska mycket gemensamt. Vi kommer båda från en bakgrund som croupierer och våra historier liknar varandras. Trots det så kunde jag inte riktigt inse allvaret. Hon sa att vi behöver komma på ett självhjälpsmöte och de hade ett nu på torsdagen. Jag hade ju dock en stand-up jag gärna ville gå och se på torsdagen, så jag visste inte riktigt om det här mötet var något som jag behövde gå på eller det kunde vänta. Där fick ju min sambo mig att inse att nu är det spelberoendet som är prio. Allt annat är sekundärt. Så jag gick ju på det här mötet. Och följande månader så gick jag på möten 2 dagar i veckan. För mig var det väldigt svårt att greppa den här kontrasten mellan att intellektuellt förstå att det jag sitter och gör just nu är helt sjukt och det får mig att må dåligt. Kontra att å andra sidan inte kunna sluta. Det går inte. Bara ett litet tryck till. För varje litet tryck till som jag gör på den här maskinen så kan det innebära att alla mina problem är lösta. Att ekonomin är tillbaka som den ska. Att jag kan säga upp mig och gå vidare. Det är nog den här jakten på en quick fix. Att inte behöva ta ansvar för sin egen handling utan hoppas att något externt som en massa pengar löser hur jag faktiskt mår inombords. Och det är ju först nu många år senare som jag förstår att jag hade aldrig kommit dit. Jag hade aldrig kunnat må bra genom spelet.
Efter ett tag på föreningen i Göteborg så blev jag och min sambo resurser där. Alltså vad resurs innebär att du hjälper till att hålla i självhjälpsmöten. Du ser till att alla får komma till tal så att de regler vi har följs. Utöver detta så skapade jag även lite reklamfilmer som vi kunde använda på sociala medier för att sprida kunskapen och berätta att vi finns där för andra. När pandemin slog till nu så var jag med och startade upp så vi kunde köra våra möten online för att fortfarande kunna erbjuda hjälp. Så mitt engagemang kring spelfrågan och i föreningen i Göteborg och sedan även Riksförbundet har liksom funnits där och successivt ökat med tiden. Det innebär dock att jag har dragit ner lite på antal möten jag besöker. Detta för att jag får min påminnelse och erbjuder hjälp till andra via andra kanaler. Men med det sagt så går jag fortfarande på möten och kommer göra det hela mitt liv. Det är otroligt viktigt för mig att få komma och dela med mig av min historia och ta del av andras. När det gäller andras historier så för min del personligen så är det de anhörigas historier som har berört mig mest genom åren. Det är väldigt lätt för mig som spelare att tänka att ja, men jag vet ju vad jag har gjort. Men att sitta och lyssna på en anhörig berätta sin sida av historien och sin version, det kan vara riktigt, riktigt tungt. Tungt, men samtidigt en otrolig motivation till att fortsätta hålla sig spelfri. Man vill inte såra en annan människa på det sättet som många av våra spelare faktiskt har gjort. Och därför så tycker jag att det är viktigt att man lyfter de anhöriga i det här när vi pratar om spelberoende. Man brukar säga att det går ungefär 3-5 anhöriga på en spelberoende. Så det är bra mycket mer anhöriga som påverkas av det här än man kanske tänker på. Spelberoendet handlar ju om ett beteende. Ett destruktivt beteende som ligger där i bakgrunden och sprider sitt gift i hjärnan. Ofta när man kommer ny till en förening så pratas det mycket om att det är pengarna som är problemet. Hur mycket pengar man är ute av med, hur mycket pengar man har lånat och så vidare. Fast man inser ganska snart att det är bara en effekt och ett symptom på något annat. Spelberoendet ligger i vad du gör och hur du agerar. Spelar jag för att uppnå en dröm som jag tror mig kunna få genom en vinst? Spelar jag av tristess eller för att döva ångest och oro? Det finns många olika anledningar till varför man börjar spela. Eller varför man fortsätter. För min egen del så började det ju som en social grej. För många år sedan. När jag själv var croupier, då umgicks vi genom att gå på kasino. Det var underhållning. Den senare tiden nu när jag spelade på nätkasino, då var det bara en flykt. En flykt för att glömma hur dåligt jag mådde. Medan jag spelade så var jag inne i en bubbla. Och då glömde jag bort min ångest och oro. Så oavsett varför du spelar eller varför du har fastnat i det, så måste man börja jobba med beteendena. Där är KBT ett jättebra exempel. Men man kan även på egen hand börja fundera kring: varför reagerar jag som jag gör i vissa situationer? Vad är det som får mig att ta till spelet?
För lär man sig de triggersarna, då kan man förekomma spelberoendet. Då kan man känna på förhand att nu kommer jag in i en situation där det kommer bli ökad risk för mig att spela. Men bara genom att vara medveten om det innan det händer, ökar chanserna avsevärt för att du ska klara dig och inte ta till spelet. Några av de viktigaste faktorerna som har hjälpt mig att hålla mig spelfri, det är dels den enorma stöttning jag har fått ifrån familj och vänner. Det är också den gemenskap och tillit jag har fått ifrån Spelberoendes förening i Göteborg och även de andra föreningarna som går under Riksförbundet. Det är i att dela min egen och lyssna på andras historier och sedan reflekterat kring detta som jag verkligen har kunnat ta stora steg framåt. Den tredje delen, och för mig kanske den mest betydande, det var när det landade i mig att spelberoende är en kronisk sjukdom. På samma sätt som att min pappa har en tarmsjukdom eller mamma har svårt att gå, så var spelberoende min lott i livet. Det var inte mitt fel. Jag kunde inte hjälpa att just jag blev spelberoende. Och när det landade i mig så försvann också skuldkänslorna och skammen kring det jag hade gjort och pengar jag hade spelat bort. Istället så kan jag känna idag en otrolig stolthet. Att jag är det jag är och mår som jag gör trots att jag är spelberoende. Eller kanske till och med på grund av att jag är spelberoende. Jag minns en gång att min sambo sa att hade jag inte spelat mig ner i botten så hade vi kanske inte varit tillsammans idag. För faktum är den Daniel som jag var innan jag nådde botten och efter, det är två helt olika personer. Den tidigare Daniel var mer principfast och arrogant. Ville inte prata öppet om känslor och liknande. Den jag har blivit efter jag har tillfrisknat från mitt spelberoende, en mycket mer ödmjuk människa. Ödmjuk inför att jag inte vet. Nyfiken på livet. Jag öppnar mig mycket lättare. Jag har bättre hand om pengar. Ja, fördelarna är många helt enkelt. Så även om det här låter säkert jättekonstigt för många, så skulle jag inte vilja ha det ogjort. Jag tycker det är jättesurt att ha skulder på banken som jag kommer ha i många, många år framöver. Och att inte kunna göra saker med familjen och sånt som andra kanske har råd med. Samtidigt så mår jag så otroligt mycket bättre som människa nu. Så jag skulle inte vilja byta bort det. Jag är på ett konstigt sätt tacksam över att jag spelade mig ner till botten. För den jag har blivit efter det är mycket mer lik den Daniel som jag föreställer mig att jag skulle vilja vara. Jag är otroligt tacksam att just du har tagit dig tid att lyssna på min historia. Och jag hoppas att du kanske har lärt dig någonting, att jag har lyckats plantera ett litet frö som kan ligga och gro där bak i tankarna. Och när du sen ställs inför en situation eller någon du känner eller en bekant eller arbetskollega, så har du det här i bakhuvudet att det finns hjälp att få, det kan bli bättre. Jag tror att det viktigaste steget är dock att våga prata om det. Våga berätta. Våga ställa frågor om du misstänker att någon anhörig spelar. Jag tror otroligt mycket på
det här att tillsammans är vi starka. Det låter som en klyscha och det må så vara. Men faktum är att för mig och jättemånga likasinnade så vet jag att det är just det som fungerar. Att vi tillsammans tar oss igenom det här. Så spelberoende behöver absolut inte vara slutet. Jag vet att självmordsstatistik och sånt är betydligt högre för spelberoende. Och det är jättetragiskt. Och just därför måste vi lyfta detta och prata om det. Men jag vet också att man kan komma ut på andra sidan och må så otroligt mycket bättre än vad du kanske någonsin har gjort tidigare. Så jag vill ändå att vi ska gå in i framtiden med hopp. Och att vi tillsammans når dit. Tack så jättemycket för att du tog dig tid. Har du några frågor eller någonting så är du alltid välkommen att besöka oss på vår hemsida. spelberoende.se. Tack.